I landet Uz fanns en man som hette Job. Det var en oförvitlig och rättrådig man som fruktade Gud och skydde allt ont. 7 söner och 3 döttrar hade fötts åt honom. Han ägde 7000 får, 3000 kameler, 500 par oxar och 500 åsneston och hade många tjänare. Han var den mäktigaste mannen i hela östlandet. Hans söner brukade turas om att bjuda hem varandra till fest, och de inbjöd då också sina 3 systrar att komma och äta och dricka tillsammans med dem. När alla hade hållit sin fest såg Job till att hans barn blev renade. Tidigt på morgonen offrade han brännoffer för var och en av dem. Han tänkte, de kan ju ha syndat och i sina tankar förbannat Gud. Så brukade Job alltid göra. En dag när gudasönerna trädde fram inför Herren var också anklagaren med bland dem. Herren frågade honom, var har du varit? Anklagaren svarade, jag har vandrat kors och tvärs över jorden. Herren frågade, lade du märke till min tjänare Job? På hela jorden finns ingen så oförvitlig och rättrådig som han. Ingen som så fruktar Gud och skyr allt ont. Anklagaren svarade, det är väl inte utan orsak som Job är gudfruktig. Du har ju själv på allt sätt skyddat honom och hans familj och allt som tillhör honom. Du välsign... En dag när gudasönerna trädde fram inför Herren var också anklagaren med bland dem. Herren frågade honom, var har du varit? Anklagaren svarade, jag har vandrat kors och tvärs över jorden. Herren frågade, lade du märke till min tjänare Job? På hela jorden finns ingen så oförvitlig och rättrådig som han. Ingen som så fruktar Gud och skyr allt ont. Och han håller fortfarande fast vid sin oförvitlighet. Du uppeggade mig mot honom och han störtades i fördärvet utan orsak. Anklagaren svarade, hud för hud. Man kan ge allt man äger för att skydda sig själv. Men sträck ut din hand och rör hans egen kropp. Då kommer han att förbanna dig rakt i ansiktet. Herren sa till anklagaren, gör vad du vill med honom, bara du skonar hans liv. Så lämnade anklagaren Herren. Då tog Job till orda och förbannade den dag han blev född. Han sa, må den dag då jag föddes förintas. Den natt då man sa, ett gossebarn. Den dagen må bli till mörker. Må Gud i höjden inte fråga efter den och inget ljus skina över den. Må töcken och mörker kräva den åter. Molnen sänka sig över den, förmörkelse slå den med skräck. Må den natten slukas av dunklet. Låt den inte räknas bland årets dagar. Låt månaderna vägra den plats. Den natten må bli ofruktsam och inte fyllas av glädjerop. Må den förbannas av havets besvärjare, av dem som kan mana fram Leviathan. Må dess morgonstjärnor aldrig tändas, förgäves må det vänta på ljuset. Aldrig se gryningen slå upp sina ögon, för att den inte stängde moderlivets port, inte dolde plågan för min syn. Varför dog jag inte när jag föddes, genast då jag kom till världen? Varför fann Elifas från Teman, sa, orkar du höra vad vi har att säga? Vem kan hålla tillbaka sina ord? Själv har du visat många till rätta. Du gav styrka åt kraftlösa armar. Dina ord höll den vacklande uppe. Du gav stadga åt skälvande knän. Men nu när du själv drabbas orkar du inte. När det träffar dig själv blir du rädd. Ger din gudsfruktan ingen tillförsikt. Din oförvitlighet inget hopp. Tänk efter. När gick en oskyldig under? Var gick en rättrådig förlorad? Detta har jag sett. De som plöjer ondska och sår ofärd, de får skörda det. De går under när Gud andas på dem,
förintas av hans vredes fnysning. Lejonet vrålar, vilddjuret ryter, men bästarnas tänder krossas. Ropa bara, finns det någon som svarar? Vem av de heliga vänder du dig till? Grämelse tar livet av dåren, förbittring dräper den oförnuftige. Jag såg en dåre som levde trygg, men plötsligt drabbade förbannelse hans hem. Hans barn var bortom räddning, värnlösa krossades de i rätten. Vad de skördat slukade de hungrande. De törstande ville åt deras egendom. Olycka växer inte ur jorden, ofärd spirar inte ur marken. Nej, människan själv föder ofärd, så visst som lågorna stiger mot höjden. Själv skulle jag vända mig till Gud, för Gud skulle jag lägga fram min sak. Han gör större ting än någon kan fatta, fler under än någon kan räkna. Han skänker regn åt jorden och vattnar markerna. Han upphöjer de ringa och för de betryckta i säkerhet. Han korsar de slugas planer så att ingenting lyckas för dem. Han snärjer de kloka i deras slughet. De listigas ränker får ett bra jobb, sa. Om blott mina kval kunde vägas, mina olyckor läggas på vågen. De skulle väga tyngre än havets sand. Därför är mina ord bittra. Den väldiges pilar sitter i mig. Deras gift tränger in i min själ. Gud låter fasor rycka fram mot mig. Inte skriar vildåsnan när det finns gräs. Inte bölar oxen när han får foder. Men vem kan äta det fadda utan salt? Vad finns det för smak i slämörtens saft? Det som jag kände avsmak för har blivit min vämjeliga föda. O, att min bön blev hörd, att Gud uppfyllde min önskan. Att Gud gick med på att krossa mig, lyfte handen och gjorde slut på mig. Det ska ändå vara min tröst när jag vrider mig i min olidliga plåga, att jag aldrig har dolt den heliges ord. Har jag styrka som kan ge mig hopp? Finns det ett slut som ger mig tålamod? Är min styrka stenens? Är min kropp av brons? Nej, för mig finns ingen hjälp. Alla vägar är stängda. Den som sviker sin nästa i nöd har upphört att frukta den väldige. Bröder, ni är opolit. En trältjänst är människans tid på jorden. Hennes dagar är som daglönarens. Hon är en slav som längtar efter skuggan. En daglönare som väntar på sin lön. Månad efter månad av elände, nätter av plåga har blivit min lott. När jag har lagt mig, tänker jag, är det inte snart dags att gå upp? Kvällen kommer och jag är full av oro till gryningen. Min kropp är täckt av mask och skorv, huden spricker och flyter av var. Mina dagar flög snabbare än vävarens skyttel. I hopplöshet har de slutat. Minns att mitt liv är en vindfläkt. Aldrig mer får jag uppleva glädje. Den som ser mig nu ska aldrig se mig mer. När din blick söker mig är jag borta. Molnet löses upp och försvinner. Den som går ner i dödsriket kommer inte åter. Aldrig kommer han hem igen. Hans plats känner inte till honom mer. Därför lägger jag in. Bildad från Shoash sa, hur länge ska du tala så där? Dina ord är en vinande vind. Vränger Gud rättvisan? Vränger den väldige rätten? Dina barn syndade mot honom och fick plikta för sina synder. Men om du själv vänder dig till Gud, om du ber den väldige om nåd och är ren och redbar, då griper han in för dig och du återfår din rättmätiga egendom. Din början var ringa, men du slutar i storhet. Fråga tidigare släkten. Håll fast vid vad fäderna funnit. Själv är vi födda igår och vet ingenting. Som en skugga är våra dagar på jorden. Men de kan undervisa dig. De kan tala till dig och förmedla sin insikt.
Växer papyrus hög där det inte är sankt? Skjuter säven i höjden utan vatten? Nej, den vi... Jobb sa. Jag vet förvisso hur det är. En människa kan inte få rätt mot Gud. Om han behagar föra talan mot henne, kan hon inte svara ens en gång på tusen. Ingen, hur klok och stark han än var, har oskad kunnat trotsa honom. Han som flyttar berg innan de vet vad som sker, och vräker dem över ända i sin vrede. Han som skakar jorden så att den rubbas och dess pelare svajar. Han som kan förbjuda solen att gå upp och kan låsa inne stjärnorna. Han som ensam har spänt upp himlen och betvingat havet. Han som har gjort Stora björn och Orion, sjustjärnorna och söderns stjärnbilder. Han gör större ting än någon kan fatta, fler under än någon kan räkna. Han kan korsa min väg utan att jag ser honom, gå förbi mig utan att jag märker det. När han griper sitt byte, vem kan hindra honom? Vem kan säga, vad gör du? Gud lägger inte band på sin vrede, för honom hukar Rahavs anhang. Hur skulle då jag våga svara honom, finna ord att bemöta honom med? Även om jag har rätt kan jag inte svara. Jag måste tigga min motpart om nåd. Även om han skulle svara när jag ropar, tror jag inte att han skulle lyssna på mig. Jag äcklas av livet. Jag kan inte hålla tillbaka min klagan. Jag vill ge ord åt min bitterhet. Jag säger till Gud, döm mig inte skyldig. Låt mig veta varför du söker sak med mig. Vad har du för glädje av att förtrycka, att förkasta den som du själv har skapat, medan ditt ljus lyser över de gudlösa? Har du en människas ögon? Ser du som dödliga ser? Är din livstid en människas, dina år en mans, eftersom du söker fel hos mig? Letar efter mina synder, fastän du vet att jag är oskyldig. Det finns ingen räddning undan dig. Du som skapat mig med dina egna händer, du störtar mig nu i fördärvet. Tänk på hur du formade mig som lera. Nu låter du mig bli till jord igen. Du hällde ut mig som mjölk och lät mig stelna som ost. Du klädde mig i hud och kött, vävde mig samman med ben och sofar från Nama, sa. Ska detta ordsvall inte besvaras? Ska en pratmakare få sista ordet? Ditt svammel förstummar alla. Du smädar och ingen sätter dig på plats. Du tror att du kommer med sanningen och att du är fläckfri inför Gud. Om ändå Gud ville tala, ta till orda och svara dig. Han skulle kunna avslöja vishetens dåda djup. Där finns klokhet i dubbelt mått. Då förstod du att Gud inte utkräver hela din skuld. Kan du tränga in i Guds hemligheter, in i den väldiges fullkomlighet? Högre än himlen är den, vad kan du göra? Djupare än dödsriket, vad förstår du? Längre än jorden sträcker den sig, vidare än havet. Om han vill gripa oss, Jobb sa. Ja visst, ni är ju så kloka. Visheten dör nog ut med er. Men jag har förstånd lika väl som ni. Jag är inte dummare än ni. Vad har ni som inte andra har? Jag har blivit till allmänt åtlöje. En som ropade till Gud och fick svar. En rättfärdig och oförvitlig till åtlöje. En olycksdrabbad är värd förakt. Så tycker den trygge. De som snavar får skylla sig själva. Men rövare bor i ostörd ro. De som utmanar Gud går säkra, fastän Gud har dem i sitt våld. Fråga djuren, de kan lära dig. Himlens fåglar kan ge dig svar. Fråga markens kryp, de kan lära dig. Havets fiskar kan upplysa dig. Finns det någon av dem som inte vet att detta är Herrens verk?
Han har alla varelsers liv i sin hand, varje människas ande. Örat prövar orden, som tungan prövar matens smak. Jag har sett allt sammans, jag har hört det och förstått. Det ni vet, vet också jag. Jag är inte dummare än ni. Nu vill jag vända mig till den väldige. Jag tänker försvara mig inför Gud. Ni ljuger och skönmålar. Kvacksalvare är vad ni är. Åh, om ni ville tiga. Det vore det klokaste ni kunde göra. Lyssna nu till mitt försvar. Hör på mig när jag för min talan. Är det för Guds skull ni far med lögn? Är det för hans skull ni ljuger? Ska ni vara partiska för honom? Uppträda som Guds advokater? Hur ska det gå om han prövar er? Lurar ni honom som han lurar en människa? Nej, han kommer att straffa er om ni är partiska i det fördolda. Hans upphöjdhet slår er med skräck. Ni grips av fruktan för honom. Era visdomsord blir aska. Era gensagor skärvor. Tig. Nu är det jag som ska tala. Sedan må det gå med mig hur det vill. Jag tar en dödlig risk. Jag sätter människan av kvinna född. Lever en kort tid och mättas av oro. Hon växer som blomman och vissnar. En skugga som snart är borta. Och en sådan skärskådar du och drar inför rätta. Som om en oren kunde bli ren. Om nu människans dagar är fastställda och hennes tid är utmätt av dig, om du satt den gräns hon inte överskrider, vänd då blicken ifrån henne. Låt henne vara tills daglönarens dag är slut. För ett träd finns det hopp. Om det fälls kan det växa upp igen och skjuta nya skott. Även om rötterna åldras i jorden och stubben multnar i mullen, spirar det på nytt när det anar vatten och grenar sig som en ung planta. Men när en man dör är allt förbi. När en människa gått bort, var finns hon då? Om än vattnet tar slut i havet, floderna sinar, Elifas från Teman sa. Hur kan en vis tala så i vädret och fylla lungorna med vind, försvara sig med ganglöst prat, med ord som är till ingen nytta? Du undergräver Guds fruktan, du fördärvar fromheten. Din synd lägger orden i din mun, så att du väljer detta försåtliga språk. Din egen mun dömer dig, inte jag. Dina läppar vittnar mot dig. Var du den första människa som föddes? Blev du till innan bergen fanns? Lyssnade du vid Guds rådslag och tog all vishet för egen del? Vad vet du som inte vi vet? Har du någon insikt som vi inte har? Här finns gamla och grånade män, ännu äldre än din far. Är Guds tröst inte nog för dig, ord som talas med mildhet? Varför tappar du besinningen och stirrar vilt omkring dig? Du vänder din vrede mot Gud och låter orden strömma. Hur skulle en människa kunna vara ren? En av kvinna född har rätt mot Gud. Inte ens sina heliga litar han på. Inte ens himlen är ren inför honom. Långt mindre då något uselt och fördärvat. Människan som dricker synd som vatten. Jag vill säga dig något. Lyssna på mig. Vad jag har sett vill Job sa. Sådant har jag hört så det räcker. Eländiga tröstare är vad ni är. Har du slutat prata i vädret eller har du mer på hjärtat? Jag skulle också kunna tala som ni, om ni vore i mitt ställe. Hålla långa utläggningar och skaka på huvudet. Jag skulle komma med stärkande fraser, ge lindring med läpparnas tröst. Talar jag, lindras inte min smärta. Tiger jag, slipper jag den inte. Han har tömt mig på all min kraft, så att alla omkring mig förfäras. Min skrumpnande hud har blivit ett vittne. Min tärda gestalt anklagar mig.
Jag har blivit ett byte för hans rasande vrede. Han har visat tänderna mot mig och genomborrat mig med hetska blickar. Han hångrinar mot mig, skymfar mig och slår mig i ansiktet. Alla går emot mig i flock. Gud har utlämnat mig åt brottslingar. Min livskraft är bruten. Mina dagar är till ända. Graven väntar mig. Belackare omger mig. Deras fientlighet är allt jag ser. Lägg min pant i förvar hos dig. Någon annan säkerhet har jag inte. Du har stängt dem ute från vett och förnuft. Därför ska du inte låta dem triumfera. Om någon förråder vänner för pengar får barnen lida för vad han gjort. Gud har gjort mig till en visa för hela världen. Jag har blivit en som man spottar i ansiktet. Sorgen har gjort mig skummögd. Min kropp är bara en skugga. Detta får de rättrådiga att rysa. Den dygdige upprörs över den gud. Bildad från Shoars sa: När ska denna ordström hejdas? Sansa dig, sedan kan vi talas vid. Varför betraktar du oss som nöt? Tror du att vi är dumma? Du slits sönder av ditt eget raseri. Skulle jorden läggas öde för din skull och klippan rubbas från sin plats? Dock, den gudlöses ljus slocknar. Elden brinner inte på hans härd. Det blir mörkt i hans boning. Lampan slocknar för honom. Hans raska framfart hejdas. Hans egna planer sätter krokben för honom. Hans fötter fastnar i nätet. Fångsgropar lurar på hans väg. Fällan slår igen om vristen och han sitter fast i saxen. Snaran ligger dold på marken. På stigen väntar honom. Job sa: Hur länge ska ni plåga mig och försöka krossa mig med era ord? 10 gånger om har ni skymfat mig. Utan att blygas kränker ni mig. Hade jag verkligen felat skulle det vara min egen sak. Ni som nu mästrar mig och vänder min förnedring mot mig, ni ska veta. Gud har gjort mig orätt. Han har kastat sitt nät över mig. Jag klagar över våldet men får inget svar. Jag ropar högt men det finns ingen rättvisa. Min väg har han spärrat. Jag kommer inte fram. Min stig har han lagt i mörker. Han har klätt av mig min värdighet, berövat mig min ärekrans. Han bryter ner mig tills inget är kvar. Han drar upp mitt hopp med rötterna. Han låter sin vrede flamma mot mig och räknar mig som sin fiende. Hans horder går till samlat angrepp. De banar sin väg mot mig och belägrar min hydda. Mina fränder har han skilt från mig. Alla jag kände vänder mig ryggen. Vänner och förtrogna har jag inga mer. Mitt husfolk har glömt mig. Pigorna. Sofar från Nama sa: Jag blir så upprörd att jag måste svara. Min bestörtning tvingar mig. Jag får lyssna på kränkande klander. Du har svarat mig med prat i vädret. Vet du inte detta? Sedan urminnes tid, sedan människan blev satt på jorden, varar de ondas jubel en kort stund, den gudlöses glädje ett ögonblick. Om han också växer ända upp till himlen, om hans huvud når till molnen, skall han ändå försvinna för alltid som träck. Det som såg honom undrar, vart tog han vägen? Som en dröm flyr han spårlöst bort, drivs undan som en syn om natten. De ögon som sett honom ser honom inte mer. Platsen där han fanns återser honom aldrig. Hans söner måste gottgöra de fattiga. Hans barn återlämna hans rikedomar. Även om hans kropp är full av ungdomskraft måste den läggas i mullen. Om en ondskan är söt för hans gom och han gömmer den under tungan, är rädd om den, sparar den, håller den kvar i munnen, förvandlas den när han svalt den och blir som huggormsätter i hans mage. Job sa: Lyssna nu på vad jag säger. Unna mig den trösten. Ha tålamod medan jag talar.
När jag slutat kan ni håna mig igen. Men jag riktar inte min klagan mot människor. Nog har jag skäl att vara otålig. Se på mig. Ni kommer att förfäras och lägga handen för munnen. Jag blir rädd när jag tänker på detta. Jag skakar i hela kroppen. Varför får de onda leva? Med åldern blir de bara mäktigare. Deras barn lever trygga hos dem. De får se sina efterkommande växa upp. I deras hus har man ingenting att frukta. Guds gissel träffar inte dem. Deras tjurar betäcker lyckosamt och korna kalvar i rättan tid. Deras barn släpps lösa som lamm på ängen. Ungarna skuttar av glädje. De sjunger till lyra och tamburin och festar till flöjters ljud. De slutar sina dagar i lycka och stiger smärtfritt ner i dödsriket. Det är de som säger till Gud, låt oss vara, vi vill inte veta av dina vägar. Vem är den väldige? Varför skulle vi dyrka honom? Vad tjänar vi på att bönfalla honom? De tar ju lyckan i egna händer. De gör upp planer utan att bry sig om Gud. Hur ofta slockar Elifas från Teman sa: Kan en människa vara till gagn för Gud? Kan ens den klokaste vara honom till gagn? Vad har den väldige för glädje av din rättfärdighet? Vad nyttar det honom att du är oförvitlig? Är det för din gudsfruktan han straffar dig och går till rätta med dig? Nej, det är för att din ondska är så stor, dina synder utan ände. Orättmätigt tog du pant av dina bröder, berövade dem deras sista plagg. Aldrig gav du den törstande vatten, den hungrige nekade du bröd. Det var den mäktige som ägde landet, den förnäme som fick bo där. Änkor visade du tomhänt bort och du var hård mot de faderlösa. Därför omges du nu av fällor, drabbas av plötslig skräck. Ljuset förmörkas, du kan inte se, vattenmassor dränker dig. Gud är där ovan i himlen, se stjärnorna så högt där uppe. Men du säger, vad vet väl Gud? Kan han se att döma genom töcknet? Han är gömd bakom moln och ser ingenting. Job sa, än en gång blir min klagan bitter. Hans hand är tung och jag suckar. Om jag visste var jag kunde finna honom, då skulle jag gå till hans domstol. Jag skulle lägga fram min sak för honom och rada upp mina argument. Jag skulle få höra vad han svarar, få veta vad han har att säga mig. Skulle han visa sig maktfullkomlig? Nej. Han om någon skulle lyssna på mig. Då skulle hans motpart stå där rentvådd. Jag skulle bli frikänd för alltid av min domare. Men söker jag i öster är han inte där. Går jag åt väster ser jag honom inte. Den rätta tiden är inte dold för den väldige. Men varför får hans trogna aldrig se honom handla? Gränstenar flyttas. Rövade jordar drivs i bet. Den faderlöses åsna leder man bort och änkans ko tas i pant. De fattiga tvingas ur vägen, de svaga i landet måste gömma sig. De är som vildåsnor i öknen. Dit går de, där får de slita. De söker föda i ödemarken, mat åt sina barn. På skurkars åkrar samlar de ax. Plockar det sista i den gudlöses vingård. De ligger nakna om natten, de saknar kläder och har inget att skyla sig med i kölden. Regnet i bergen gör dem genomvåta. De trycker sig mot klippan för att få skydd. Den faderlöse rycker man från bröstet, den fattige spädbarn tas i pant. De måste gå nakna utan kläder. Hungriga tvingas de bära kärvar. Törstande trampar de vinet i karen. Från staden hörs döendes jämmer, sårade ropar i ångest. Gud hör inte deras bön. Några gör uppror mot ljuset, de känner inte dess vägar. Bildad från Shoash sa,
Makten är hans. Han inger fruktan, han som skapar sin ordning i himlarna. Hans skaror är utan tal, alla nås av hans ljus. Hur kan då en människa ha rätt mot Gud? Job sa, vilket stöd du är för den svage, vilken hjälp för den kraftlöse. Vilka råd du ger den som saknar förstånd, så frikostig du är med din visdom. Vem har ingett dig dessa ord? Vems ande talar genom dig? Under jordens skuggor bävar, vattnet och de som bor där. Dödsriket ligger naket inför honom, avgrunden är blottad. Gudaboningen har han rest över öde rymder. Jorden har han hängt över tomma intet. Han knyter in vattnet i Job fortsatte sitt tal och sa, så sant Gud lever, han som vägrar mig min rätt, den väldige som fyllt mig med bitterhet. Så länge jag har liv i mig och Gud låter mig andas, ska jag aldrig ta en lögn i min mun, aldrig låta falskhet komma över mina läppar. Aldrig att jag ger er rätt. Till min död vidhåller jag min oskuld. Jag står fast vid min rättfärdighet och vägrar att ge upp den. Jag har ingenting att förebrå mig. Må min fiende stå som den skyldige, min motståndare röna syndarens öde. Var är den ogudaktiges hopp när döden kommer, när Gud tar tillbaka hans liv? Kommer Gud att höra hans rop när nöden drabbar honom? Kan han ha sin glädje i den väldige, anropa Gud var dag och stund? Jag lär er vad Gud är i stånd till och döljer inte hur den väldige. Det finns gruvor med silver, platser där man utvinner guld. Järn hämtas ur marken och stenar smälts till koppar. Människan får mörkret att vika och tränger längst ner i djupen till stenen som göms i svartaste natt. Djupt under jorden som frambringar föda förvandlas allt som av eld. Där nere är stenen safir och gruset är guld. Stigen dit är okänd för örnen, falkens öga har inte sett den. Den trampas inte av stolta rovdjur, lejonet går inte där. Människan ger sig på den hårda stenen och vänder bergen ut och in. Hon hugger gångar in i klippan och alla slags dyrbarheter blottas för ögat. Vattenådror täpper hon till och det som var dolt förs upp i ljuset. Men visheten, var finns den? Var är den plats där insikten bor? Människan vet inte vägen till den. Man finner den inte i de levandes land. Den är inte hos mig, säger djupet. Och havet säger, här finns den inte. Den kan inte köpas för guld, inte betala. Job fortsatte sitt tal och sa, om det ändå vore som förr, på den tiden Gud vakade över mig. När han lät sitt ljus skina över mitt huvud och lyste min väg genom mörkret. När jag var i min krafts dagar och Gud beskyddade mitt hem. När den väldige ännu var med mig och jag var omgiven av söner. Då vadade jag i grädde. Ur min press rann floder av olja. Jag gick ut till stadsporten och intog min plats på torget. De unga steg tillbaka när de såg mig. De gamla reste sig upp. Stormän höll inne sina ord och satte handen för munnen. Hövdingar tystnade, med tungan häftade vid gommen. Den som hörde mig tala prisade mig. Den som såg mig gav mig sitt bifall. Ty jag räddade den fattige som ropade, den faderlöse som ingen hjälpte. Den nödställde välsignade mig, jag beredde änkan glädje. Rättfärdighet var den klädnad jag klädde. Nu skrattar de åt mig, dessa som är yngre än jag. Och vars fäder jag skulle ha ratat som vallhundar åt mina får. Deras styrka hade jag ingen glädje av. De saknade manlig kraft. De plockar saltört bland snåren. Gingstens rötter är deras föda. De drivs bort från mänsklig gemenskap. Och man skriker efter dem som efter tjuvar. I dystra raviner håller de till.
i jordkulor och klippskrevor. Från snåren hörs deras tjut. Under tistelstånden skockas de. Dessa dårar och ärelösa som jagats ut ur landet. Nu har jag blivit en visa för dem, utsatt för skämt och hån. De föraktar mig och undviker mig. De spottar mig rakt i ansiktet. Gud har lossat min bågsträng och knäckt mig. Därför kastar de alla hänsyn. Spolingar sätter sig upp mot mig och knuffar mig åt sidan. De banar väg för ofärdens anlopp. De river upp min väg för att få mig att falla. Ingen hindrar dem från att rycka fram. De kommer som genom en bred bräsch och väller fram i brak och dån. Fasor störtar över mig. Min värdighet förs bort av vinden. Min lycka upplöses. Jag slöt ett avtal med mina ögon. Att aldrig titta efter en flicka. Vilken lott är att vänta från Gud i höjden. Vilken lön från den väldige där ovan. Olycka väntar ju syndaren. Ofärd ogärningsmännen. Ser han då inte var jag går? Räknar han inte alla mina steg? Slog jag någonsin följe med falskhet och skyndade fram på svekets väg? Låt Gud väga mig på riktig våg, så ska han finna att jag är oförvitlig. Om mina steg vikit av från vägen, om mitt hjärta förletts av mina ögon, om mina händer fläckats av synd, då må andra äta det jag har sått, min gröda ryckas upp med roten. Om jag låtit mig dåras av min nästa hustru och stått på lur vid hans port, då må min egen hustru mala åt en annan, då må andra lägga sig med henne. Ty sådant är en skändlighet, ett brott som förtjänar straff. En förtärande avgrundseld som skövlar allt vad man äger. Om jag kränkt min slavs eller slavinnas rätt när de varit i tvist med mig, vad skulle jag då göra när Gud trädde fram? Vad skulle jag säga när han ställer mig till svars? Han har ju skapat oss alla i moderlivet. En och densamme formade oss i moderskötet. Har jag någonsin avvisat den fattiges bön eller fått änkans blick att slockna? Har jag ätit mitt bröd för mig själv och inte delat det med den faderlöse? Nej, från min ungdom var jag som en far för honom. För änkan var jag ett stöd från min första stund. Lät jag någonsin en stackare gå naken? De tre männen slutade tala med Job, eftersom han såg sig som rättfärdig. Men Elihu från Bus, Barakels son, av Rams släkt, greps av vrede. Han vredgades på Job, som tyckte sig ha rätt mot Gud. Och han vredgades på de tre vännerna för att de inte funnit något att säga som visade Jobs skuld. Elihu hade väntat medan de talade med Job, eftersom de var äldre än han. När han såg att de tre männen blev svarslösa, fylldes han av vrede. Elihu från Bus, Barakels son, sa: Jag är en yngling, ni är gamla män. Därför höll jag mig i bakgrunden och vågade inte visa min kunskap. Jag tänkte, åldern ska tala. Åren ska lära ut vishet. Men det är ju anden hos människan, den väldiges andedräkt, som ger insikt. Det är inte de som levt längst som är visast. Inte bara de gamla vet vad som är. Så hör vad jag har att säga, Job. Lyssna noga på mina ord. Nu vill jag öppna min mun och låta min stämma höras. Av uppriktigt hjärta talar jag kunskapens ord. Mina läppar ger klara besked. Guds ande skapade mig. Den väldiges andedräkt ger mig liv. Svara mig om du kan. Rusta dig till strid mot mig. Inför Gud är du och jag lika. Jag är formad av en lerklump, också jag. Du behöver inte känna fruktan för mig. Jag ska inte trycka ner dig. Men jag hörde själv vad du sa. Dina ord undgick mig inte. Jag är ren och utan skuld, utan fläck och fri från synd.
men han söker sak med mig och räknar mig som sin fiende. Han sätter mig i stocken, han bevakar alla mina vägar. Nej, där har du inte rätt. Jag säger dig, Gud är större än människor. Varför anklagar du honom för att han inte svarar dem? På ett sätt talar Gud, ja på två sätt, den osynlige. I en dröm, en syn om natten, när människor sover sin djupaste sömn, när de slumrar på bädden, då får han människorna att lyssna. Han varnar dem och för Elihu sa, ni visa, hör mina ord, lyssna på mig, ni som har kunskap. Örat prövar orden som tungan smakar på maten. Låt oss välja ut det rätta, tillsammans ta reda på vad som är gott. Här säger Job, jag är oskyldig, men Gud ger mig inte min rätt. Han ljuger om min rättvisa sak, skuldlös fick jag ett oläkligt sår. Finns väl någon som Job, som släcker törsten med hädelser, som slår följe med ogärningsmän och ger sig lag med syndare? Han säger, inte hjälper det en människa att hålla sig väl med Gud. Därför, förståndiga män, hör på mig. Gud gör sannerligen inte något ont. Den väldige handlar aldrig orätt. Han vedergäller en människa för vad hon gör, behandlar henne efter hur hon lever. Sanna mina ord, Gud gör ingenting ont. Den väldige vränger inte rätten. Vem satte honom att råda över jorden? Vem anförtrodde honom hela världen? Om han återtar sin ande, tar tillbaka sin livsfläkt, då förgås allt levande på en gång, och människan blir åter till jord. Hör här, om du har förstånd, lyssna på vad jag säger. Kan en som hatar det rätta härska? Han som är mäktig och rättfärdig, dömer du honom skyldig? Han som kan Elihu sa, tycker du detta är riktigt? Du säger att du har rätt mot Gud. Du frågar honom, vad har du för nytta av min rättfärdighet? Och vad gör det dig om jag syndar? Jag vill ge dig svar, dig och dina vänner. Vänd blicken mot himlen och se. Betrakta molnen högt ovanför dig. Om du syndar, vad gör det honom? Är dina brott många? Vad rör det honom? Om du är rättfärdig, vad ger det honom? Vad får han ta emot av dig? Din ondska berör bara människor. Din rättfärdighet, bara dina likar. Elihu fortsatte. Vänta lite. Jag ska ge dig besked. Det finns mer att säga till Guds försvar. Med min vittfamnande kunskap ska jag visa att min skapare har rätt. Det är alls inga lögner jag kommer med. Du står inför en som vet allt. Stor och mäktig är Gud. Han förkastar inte den som har rent hjärta. Han låter inte de onda leva, men de svaga ger han deras rätt. Han släpper inte de rättfärdiga med blicken. Han låter dem trona bland kungar i evig ära. Men de som blir slagna i bojor och fångas i eländet snara, de vill han visa vad de har gjort, hur de syndat i sin förhävelse. Han gör dem mottagliga för fruktan och manar dem att vända om från det onda. Om de lyssnar och lyder honom får de framleva sina dagar i lycka, sina år i behaglig ro. Men lyssnar de inte hamnar de i dödsriket och förgås i sitt oförnuft. De gudlösa svarar med vrede och ropar inte till Gud när han fjättrar dem. De dör i unga år. De slutar sitt liv bland förtappade. Genom lidandet vill han rädda dem som lider. Genom plågan varnar han dem. Inför detta darrar jag i mitt innersta. Hjärtat hamrar i mitt bröst. Hör hans vreda stämma. Hör mullret från hans mun.
Han låter det rulla över hela himlen och hans blixtar når ända till jordens hörn. Sedan hörs ett rytande. Hans mäktiga stämma dånar. Han sparar inte på blixtarna när han låter sin stämma höras. Med sin dånande stämma gör Gud under, större ting än vi kan förstå. Han säger till snön att falla på jorden, till regnet att vräka ner. Människorna stänger han inne, de ska veta att det är han som verkar. Djuren gömmer sig i sina bon och stannar i sina hålor. Stormen släpps ut ur sin kammare och kölden ur sitt förråd. När Gud andas bildas is och vida vatten stelnar. Han fyller molnen med väta, från skyarna sprids hans blixtar. Ljungande åt alla håll far de dit han vill. De utför allt vad han befaller kring hela jordens krets. Herren svarade Job ur stormen. Vem är du som höljer min visa plan i mörker, med ord utan förnuft? Gör dig redo, var en man, ge mig besked när jag frågar. Var var du när jag la jordens grund? Låt höra om du vet och kan. Vem bestämde dess mått? Det vet du nog. Vem spände mätsnöret över den? Var fick dess grundvalar fäste? Vem lades hörnsten? Medan alla morgonens stjärnor sjöng och gudasönerna jublade. Vem satte portar som spärr för havet när det bröt fram ur moderlivet? Och jag gav det molnen till kläder och dimman till lindor. Satt jag för det en gräns och stängde med portar och bommar. Jag sa, hit men inte längre. Här ska dina stolta vågor hejdas. Har du någonsin kallat fram morgonen? Har du visat gryningen dess plats? När den ska gripa om jordens hörn och skaka bort de onda? De onda berövas sitt ljus, de trotsiga krossas. Har du varit framme vid havets källor? Eller vandrat genom de dolda djupen? Har du skådat dödens portar, portarna till det yttersta mörkret? Kan din tanke fatta jordens vidd? Låt höra om du vet allt detta. Var går väg? Fångar du bytet åt lejonen? Mättar du de unga lejonen när de kryper ihop i sin kula? Eller ligger på lur i snåren? Vem skaffar mat åt korpen när dess unga ropar till Gud och skriker av hunger? Förstår du hur stengeten föder? Övervakar du hindens kalvning? Räknar du månaderna för deras dräktighet? Vet du när det är dags för dem att föda? De kröker ihop sig och föder fram sina ungar och är genast kvitt sina plågor. Deras ungar blir starka och växer upp i det fria. De ger sig iväg och kommer inte tillbaka. Vem gav vildåsnan hennes frihet? Vem löste henne från repen? Öknen gav jag henne till hem, sin boplats fick hon på saltjord. Hon ler åt stadens larm och hör ingen åsnedrivare hojta. Hon söker efter bete i bergen och letar upp varje grön fläck. Är vildoxen villig att tjäna dig och stanna om natten vid din krubba? Kan du spänna honom för plogen? Får du honom att harva på slätten? Vågar du lita på hans väldiga styrka och överlåta ditt slit på honom? Är du säker på att han för hem din säd och lämnar den på din tröskplats? Höjer sig skrikfågeln på sina vingar? Är hennes vingar som hägerns och hökens? Hon lämnar sina ägg på marken, låter dem värmas i sanden. Glömsk. Herren svarade Job ur stormen. Gör dig redo, var en man. Ge mig besked när jag frågar. Vill du sätta min rättvisa i fråga? Förklara mig skyldig för att själv bli frikänd. Är din arm lika mäktig som Guds? Kan din röst dundra som hans? Skruda dig då i makt och i ära,
Klä dig i höghet och härlighet. Släpp loss din brinnande vrede. Se de övermodiga och kväs dem. Se de övermodiga och kuva dem. Trampa ner de onda på en enda gång. Göm dem i jorden allesammans. Låt dem försvinna i mörkret. Också jag ska prisa dig när din styrka ger dig seger. Se på Behemot. Honom har jag skapat liksom dig. Han äter gräs som oxen. Se vilken styrka i lenden, vilken kraft i bukens muskler. Hans lem är mäktig som sedern. Lårens senor är som tvinnade rep. Benen i hans kropp är som rör av brons. Han är allt för grym. Ingen törs reta honom. Vem kan hålla stånd inför honom? Vem kan oskadd utmana honom? Vem under hela himlen? Vem klär av honom hans hölje? Vem tränger igenom hans dubbla pansar? Vem öppnar gapets dörrar? De blottade tänderna väcker fasa. Hans rygg bär rader av sköldar, sammanfogade som med sigill. De sluter så tätt intill varandra att ingen luft kommer emellan. Den ena är fästad vid den andra. De sitter ihop och kan inte skiljas åt. Ljuset gnistrar när han fnyser. Hans blickar lågar likt gryningens öga. Kvastar av eld far ut ur hans gap. Gnistor sprutar fram. Ur hans näsborrar stiger rök som från en kokande gryta på elden. Hans andedräkt tänder glöd. Lågor slår ut från hans gap. Styrka bor i hans manke. Skräck löper fram. Job svarade Herren. Jag vet att du förmår allt. Inget du föresatt dig är omöjligt för dig. Vem är du som döljer min visa plan med ord utan förnuft? Ja, jag har talat om det jag inte begriper. Det som är för högt för mig. Det som jag inte vet något om. Lyssna nu så ska jag tala. Ge mig besked när jag frågar. Förr hade jag bara hört om dig. Nu har jag sett dig med egna ögon. Jag är till intet jord och ångrar mig i stoft och aska. När Herren hade talat så till Job, sa han till Elifas från Teman. Jag är vred på dig och dina båda vänner. Ni har inte talat sanning om mig som min tjänare Job. Hämta därför 7 tjurar och 7 baggar och gå till min tjänare Job och offra dem som brännoffer för er själva. Min tjänare Job ska be för er. Honom ska jag bönhöra, så att det inte händer er något ohyggligt för att ni inte har talat sanning om mig som min tjänare Job. Då gick Elifas från Teman